Ja, hej och välkomna till Inside-loket igen då. Och välkommen till vår coach. Förlora coachen. Ja, ja. Du förlorar hela tiden. Ja, men jag tänker mig att det är ju, det finns ju några i Ludvika-trakten som tycker att jag har varit kaxig och arrogant och vann för mycket. Ja. Så jag tänker mig att Gud måste liksom jämna ut lite. Visa sig mänsklig. Ja, inte mänsklig kanske, men visa att jag också kan låta andra vinna. Ja. Och inte bara ta liksom allt godis för mig själv. Och senast så lät du sannoliken Strömsbro vinna. Ja, men exakt. Jag lät dem ju göra 3 mål på 2 minuter. Så ja, att det var till och med 3 mål på 4 minuter. Ja, men någonting sånt. Precis. Första målet kom ut i 5 sekunder. Mm. Jag gick iväg och hämtade taktiktavlan, för den var i omklädningsrummet. Kom tillbaka ut och då stod det 1-0 på trappan. Okej, ja, vi förlorade till slut med 8-3. Vi fick ju lite mardrömstart. Ja. Så, men om vi börjar, de går fram till 3-0 nästan direkt. Vad är det som händer där? Nej, men det som händer är ju att vi inte är beredda att spela innebandy i det tempot och på den kvalitet som Strömsbro tänker spela innebandy på. Det är ju inte svårare än så. Jag är superimponerad av Strömsbro. Om de nu vinner serien, vilket ju det knappast går att ifrågasätta eller tro någonting annat, så är de supervärdiga vinnare. Liksom tycker de är genuina och kompetenta rakt igenom. Spelar innebandy i ett högt tempo och de tryckte av spiralen i botten. Första 10 minuterna, och då stod vi på hälarna och lät dem köra över oss helt enkelt. Sen kan man ju säga att vi förstod vilket tempo de ville spela i, och då steppade vi upp på en minut, och jag tycker att vi tar över första perioden, och sen tycker jag vi i stort äger hela andra perioden i spel, inte äger. Strömsbro är ett så pass bra lag, så de äger man inte, men jag tycker vi drev spelet på ett helt annat sätt i andra perioden. Kan det ha stått 5-3? Det stod 5-3 efter 2. Ja. Jag satt ju hemma och följde i appen. Ja, men precis. För det stod ju 4-1 efter första, och sen stod det 5-3 efter andra, så vi vann ju mittperioden med 2-1. Och jag tyckte att när i periodpassen mellan andra och tredje så kände jag att vi har riktigt bra häng nu. Vi hade hittat nycklarna i hur vi kunde såra Strömsbro. Jag tyckte vi gjorde det gång på gång på gång. Så att jag var riktigt optimistisk inför den tredje perioden. Men där tycker jag ju att, jag tror inte att jag har nämnt domarna så ofta innan vi har pratat, men i stort så var jag jätteimponerad av domarna, för de släppte på. Så att det var ju liksom tufft och hårt spel, men båda lagen var ju med på det. Sen när det då står 5-3 en bit in i tredje perioden, då tar de en utvisning på Gunnarsson som springer fatt en kille och lägger på klubban och bara pillar under bollen och får en tvåa. De gör ju mål i det powerplayet, och strax därefter så kommer en 50-50 boll ute vid sargen. Perk springer rakt in på samma sätt som jag tycker att vi har gjort hela matchen. Han hinner in först, de tar ett frislag. Perk blir lite hängande där, de spelar bak till backen, skjuter alldeles bra då in. Och då var ju matchen död. Liksom. Då stod det 7-3. Så att jag tycker att det är två domar beslut där som kostade oss. Annars domarna var bra i övrigt. Men de två sekvenserna, ja, tog ju död på hela våran jakt, tycker jag. Yes, om vi går till spelarkritik. Både positivt. Ja, positivt kan vi börja. Ja, men jag tycker nog att formationen med Noel och Jakob och Amadou var ju den femman, eller ja, med Adde och Perk då, var ju den formationen som oftast hade bollen i anfallszon. Och minst ofta var i egen zon. Så det tycker jag de gjorde riktigt bra. Det ska bli kul nu att sätta ihop dem igen till helgens match. Annars tycker jag att jag också börjar se en liten uppgång för Larsson. Vi har ju kopplat på vår aggressivitet lite mer på matchen på slutet där. Och det blir lite mera flängigt. Slarvigt uttryck kanske, men
det blir lite mer fram och tillbaka, inte så statiskt kontrollerat som vi tog samma motståndarna i början på säsongen. Och där passar Larsson bra. Han är aggressiv, vinner ofta mycket dueller och han är snabb i det korta spelet. Han är liksom duktig i första 2-3 stegen. Vinner mycket dueller och är tuff och sådär. Så Larsson tycker jag är bra också. Vi ska blicka fram inför helgens match. Mm. Då kanske våra kaffe där kan kasta upp en tabell här också. Så då ser vi att vi ligger tvåa i tabellen. Kais Mora ligger åtta i tabellen. Det är ju en väldigt haltande tabell. Ja. Så att Falun kan ju gå om oss där om de vinner sina hängmatcher. Vad tror vi på för matchbild? Om man ser på utifrån tabellen så ska ju vi gälla som favoriter. Men nu, vad tror du om matchen själv? Ja, jag tänker så här att när vi mötte Mora borta så fick vi oavgjort för full tid och sen vann vi i förlängningen. Men det var ju den matchen vi åkte upp med 9 spelare tror jag. Det var nog 7 backar och 2 anfallare med tror jag. Och vi hade ju jättemånga backar som spelade anfallare den matchen. Så att jag tycker att Mora spelar ett spel som passar oss ganska bra. Och nu till helgen så har vi ju ett liten annan typ av kaliber på lagen vad vi hade mot dem borta. Så jag är väldigt optimistisk till helgens matcher. Sen vet vi inte, de har ju möjlighet att plocka med en spelare från Division 1 om de vill det. Så att det är klart att kommer de med en femma Division 1-spelare, då blir det ju en matchbild. Kommer de med sitt standard ordinarie Division 3-lag, då blir det en annan matchbild. Men jag är väldigt positiv. Jag tycker ändå att de vi har uttagningsbara är sugna på att spela match och är sugna på att ta sig an Kais Mora. Så att jag längtar till matchen. Jag brukar ju alltid säga det, för att vi har ju väldigt dålig statistik. Men jag brukar säga att det är nog vårt största bogey team de senaste åren. Men vi lyckades ju slå dem senast och det var ett litet trendbrott. Ja, men precis. Och jag tror också att det är en deras spel i relation till vårat spel. Där tror jag Kopparhallen passar oss lite bättre och det är de lite mer illa. Så att jag tycker det, framförallt tror jag det kommer bli en fartfylld och bra match. Ganska mycket målchanser och förhoppningsvis ett stort målvaktsspel från oss och mycket fina kombinationer i andra spelet och mycket mål framåt för oss. Yes. Och om vi tittar på träningen som var här ute då, vi bortser från att jag var jäkligt vass i mål. Var det någonting annat som du tyckte såg bra ut? Ja, men vi har ju börjat trycka på och arbeta lite mer med offensiven och vara lite mer framåtlutade och liksom aggressiva. Och då hade vi ju oftast face to face då på träningen idag, så hade vi ju då Jakob, Noel, Amadou, Perk och Ande mot Melvin, Tobbe, Ogge och Johan och Larsson. Och vi kan väl säga så här att en av de två formationerna sprang förbi den andra ganska så markant. Jag tänkte säga det att kedjan Jakob Svedlund och Noel och Amadou. Jag kallar dem för smurfkedjan. Juniorkedjan, så. Ja. De hade bra fart under fötterna. Men så är det ju. Det skulle man ju inte tro, att man skulle tänka så här att vi blir av med Melker där. Så får vi upp tempot lite. Han sänker ner tempot lite här. Nej, ja. Skämt åsido så tänker jag så här att Noel och Jakob har ju spelat tillsammans i princip hela deras uppväxt. Jakob har ju alltid spelat center, Noel har alltid spelat ute med honom. Så de två har ju en inneboende kemi, vet hur de rör sig. Även fast Jakob nu inte har spelat på 2 år och Noel har liksom förändrat sig lite som innebandyspelare. Så tänker jag, nu har ju Jakob på grund av Melkers frånvaro spelat där. Och nu börjar ju Jakob och Noel hitta in i varandra. Och tar vi då den sista Amadou, så tycker jag i grund och botten är ju de är ju, alltså både Jakob, Noel och Amadou är innebandyfostrade.
Medan som du tar Melker och tar Solander då, som Noel till exempel spelar med, de är ju gamla hockeyspelare och tänker innebandy på ett lite annat sätt. Så det känns som att Melker, Noel och Solander har haft kemi på ett sätt. Medan jag tänker mig den här formationen, de har kemi på ett litet annat sätt. Så det ska bli roligt. Jag tycker det är roligt att Jakob är med nu och har kommit igång så pass bra som han har gjort. Jag tycker han är en jätteduktig innebandyspelare. Han har ju absolut en av lagets absolut bästa, mest utvecklade liksom spelförståelse. Så det är kul att vi har med oss Jakob. Yes, då skulle vi säga att om jag inte sa det, så det kanske kommer upp i bild här också. Det är alltså på söndag 17:15 här i Kopparhallen. Mm. Så vill vi ju att ni ska komma hit och heja lite på oss. Ja, och eller motståndarna om ni nu föredrar det. Man vet inte. Ja, helst inte. Men, eller jo, det är bara folk kommer. Men jag tänker att nu är det ju ingen liksom coronarestriktioner längre och så vidare. Så nu tycker jag väl att vi borde kunna få upp mot 140-150. Det tycker jag Avestaborna borde liksom ställa upp på. Jag håller med. Mm. Vad tror du på för resultat då? Eller vad fan? Mm. Jag tror att det kommer bli jämnare så. Du brukar ju tycka det. Ja, men jag är mer ödmjuk än vad du är. Eller realist, jag vet inte. Realist brukar vara ordet vi använder. Ja. Nej, men jag tror att vi vinner med 7-5 tror jag. Mm. Det tror jag det blir. Mm. Jag vet inte, vi lämnar A-laget lite grann där. Gör vi. Ja, men vi lämnar A-laget. Prata om U-laget. Ja, gärna Alba-matchen. Som fick en riktig lektion. Ja, vad blev det? 15? 2-15 var det. Ja, så att vi har 31-3 mot dem i målskillnaden. På två matcher. Alba är bra. Alba är fantastiskt bra. Ja, nej, Alba är grymma. Alltså, jag sa det till dem efter matchen att nog har vi väl... Av alla lag vi har mött så tycker jag Alba är det mest Division 3-kompatibla laget som vi har mött. Jag menar, Falun var ju också sjukligt bra i båda matcherna mot oss. Men de är också, jag tycker de spelar fortfarande lite juniormässigt. Och så att jag tänker att skulle, nu får inte de gå upp då, men om de hade gått upp så tror jag ju att deras spelare i Division 4 är inte riktigt där än för att liksom möta lite bättre liksom Division 3-försvar. Då tror jag de skulle få tufft i Division 3. Medans Alba, hoppas jag får upp, de kommer ju minst vara ett mittenlag i Division 3 nästa år. Och jag tänker med han den här nummer 4 som är Olle heter han. Ja, jag har dålig koll. Olle Varén eller någonting sånt där. Ja, det var alltså... Han spelade ju innebandy med ögonbindel på sig. Det var ju helt sinnessjukt otroligt duktig innebandyspelare. Liksom alltid rätt placerad, kroppen rätt riktning liksom. Nej, sjukt imponerad av honom och av Alba. Så hoppas de går upp. Jättekul lag att titta på också. Har vi någon spelare vi vill lyfta fram från den matchen? Olle var det. Ja, någon i det vita laget. Nej, men så här... Jag tycker ju att jag tycker ju i stort faktiskt att de flesta U-lagsspelarna gjorde en bra match. Och det låter ju konstigt, men jag tycker vi gjorde en bra match. Det fanns go-laget hela tiden. Men sen är det ju det att jag menar, man kan ju inte alltid liksom koppla prestationen till resultattavlan. Alba är ett betydligt bättre lag än vad vi är. Det betyder inte att vi var dåliga. Utan jag tycker att våra spelare kämpade på i 320 minuter och de tar varje situation på fullaste allvar, kämpar och sliter och gör det bästa de kan. Och det är ju den enda vägen som finns i U-laget. För det är ju bara så man blir bättre. Så jag är fortsatt imponerad av U-laget. Jag tycker sen efter jul här så har vi, och det låter ju galet, men jag tycker vi har hittat ett spel som är bra. Men inte räcker inte mot Alba. Men det kanske räcker i nästa match mot Hofors. Det är ju lite längre fram till. Ja, det är ju inte nästa helg, men helgen efter det. Men precis, och det är så vi får tänka lite. Att det finns ju ett
A-lag i den här serien som vi inte är i närheten av. För det, skulle vi vara i närheten av dem så skulle det vara detsamma ungefär som att säga att vi har ett U-lag som är ungefär lika bra som vårt A-lag. För topplagen i division 4 är i division 3 med sig. Och det har ju inte vi. Vi låg ju egentligen i femma och vann ett kval och fick spela i fyra. Så att det är klart att vi vissa lag ska vi inte ha en chans mot, men de här 3-4 lagen som ligger i botten, de hoppas jag att vi har närmat oss och kan göra de prestationerna som vi har gjort här på slutet mot dem också och förhoppningsvis plocka lite mer poäng. Absolut. Vi kommer ju möta de här lagen på undre halvan här. Ja, precis. I slutet av serien. Så. Ja. Kanske det kan bli någon seger där, kan man hoppas. Ja. Det finns en grej från Alba-matchen som du inte har nämnt. Någonting som inte händer var dag. Vet du vad det är? Kan det vara att inte vi fick en utvisning? Han sitter på väggen. Att Karlsson var med och gjorde mål? Jag vände till och med tröjan. Ja. Den gamla tröjan. Ja. Dennis Karlsson gjorde mål. Hur gick det till? Jag kommer inte ihåg. Det var blackout. Ja, jag tror att det är mentalt. Jag gillar ju inte Karlsson. Nej. Så att jag tänker mig att alla hans bra prestationer, de försöker jag förtränga. Ja. Men däremot ska man veta att han eftersom han stod med i protokollet tydligen och hade gjort poäng så får han chans i A-laget som han faller i helgen här. Jag sköter ju musiken på hemmamatchen. Ja. Jag har ju en måljingel. Har du det? Karlsson? Ja, precis. Karlsson. Men jag får ju aldrig köra den. Nej. Jag måste ju börja köra musiken på U-lagsmatchen om man ska börja måla. Ja, men jag tänker inte att man ska spela så mycket U-lag. Men, nej, du kommer nog inte få göra den helgen heller. Nej. Men kan vi inte lova här att om Karlsson gör mål i helgen, ja, då bjuder du och jag honom på någonting gott. Ja. Eller är det dumt? För Karlsson finns ju risk att han fortsätter att sluta med passa nu. Han kan väl få en påse geléhallon. Ja, han får en påse geléhallon också. Om han gör mål. Det säger vi. Ja. Det är ju världens bästa Karlsson. Ja. Han är ju faktiskt en fin kille också. Han är inte så bra på innebandy. Han är en fin kille. Nej, jag gillar. Ni gillar ju varandra för att ni båda två inte är så bra på innebandy. Men vi är snälla. Och det är det viktigaste. Ja, kanske inte när man ska vinna serien, men ni är väldigt snälla. Ja, jag tror vi nöjer oss så. Är det sant? Att vi är snälla. Ni är inte bra, men ni är snälla. Vi skickar lite kärlek till tittarna. Och sen får ni gilla och följa. Gilla, följa, men framförallt komma hit nu. Ja. För nu prenumerera, vad ordet jag sökte. Prenumerera, svårt ord. Kan du bokstavera? Nej. Nej, inte. Så gör det. Så syns vi väl... Ska vi berätta en annan grej förresten? Jaha. Det som folk inte vet. Det är att vi tre också ska hänga ihop med nu. Ja, vi ska bli fotbollscoacher. Hur tänkte du om jag hade slagit på? Ja. Ska du berätta? Och att vilket lag ska vi ha? Ja, vi ska... Du, jag och mannen var på kvar. Vi ska coacha deras B17. Ja. Eller vårt. Ja, det blir vårt. Det är vårt. Det är klart. Ja. Så det blir roligt. Så att när vi inte hänger i hallen... Så fram till april hänger det här. Ja. Och sen från april till augusti. Då är vi på alla. Så är det. Ja, så vi har ju bestämt något vi flyttar. Ja. Så är det. Vi kämpar på. Ja, det är det. Vi säger väl tack för adjö för den här gången. Ja, det är det. Jag har försökt sluta det här i flera minuter. Ja, men jag tänker... Nej, men det är det. Vad sa du? 7-5. Ja, 7-5 säger jag. Jag säger det. Nej, jag kan. Det är säkert. Ja, det är bra.